Stundom på min vandring gripes jag av längsel hem till min Jesus som till himlen for, där han själv bereder rum i Guds Jerusalem efter arbetsdagen här på jord. Vilken himmelsk lycka att få gå till hans möte och där lönen på. Skall vårt verk bestå den dag då allt blir åpenbart, ja, då gäller det att allt är klart. Som vi levde här på jorden skall vi lönnes där, då vi höster vad vi här har sått. Men vi kan få kraften till att följa Jesus här, bruke rette bunne vi har fått. Jesus helt fra verden for hans regning stå, må det være målet for oss her. Helt i Jesu fotspor er den vei vi her skal gå, til vi ham skal møte over der. Hvilken himmelsk lykke å få gå til hans møte og der lønnen få. Skal vårt verk bestå den dag da alt blir åpenbart, ja, da gjelder det at alt er klart.